Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom ett mycket viktigt och intressant flöde och händelseutveckling i samband med de uppgifter som Carl Gunnar Bäck lämnade till Säpo efter mordet. Uppgifter som han fått ifrån en personlig kontakt i form av en IRA-agent. Uppgifter som trollades bort på Säpo och som Statstelevisionens Borgnäs lyckades få att bara handla om svenska affärsmän och Sydafrika och en vidare koppling till en enskild Säpo-polis under en lång tid. Medan journalisten Anders Leopold, som hade egen kontakt med Bäck, visste att det handlade om vapenhandel med just Bofors i spetsen och kopplingen till Palmemordet. Det var ju till och med så konkret att Bäck hade blivit uppringd av direktören vid Bofors, Martin Ardbo, som försäkrat att detta var absolut felaktigt och att man inte skulle gå vidare på det spåret eftersom det skulle kunna skapa åtlöje kring civilförsvaret och Bäck. Finns det överhuvudtaget någon som inte förstår vad detta direkta hot innebär? Att det är direkt kopplat till bakgrunden till Palmemordet och att uppgifterna omfattar en chef på Bofors. Hur kan någon egentligen tro på en ensam galen svensk gärningsman? Att sedan uppgifter om att det troligen är Walter Kigö som skickar Säpo-poliser på att utfråga Bäck. Som bara innebar att Bäck lämnade samma information som han redan lämnat, men att det då blir så tydligt att det var inte det som Kigö var ute efter. Det var bara att sopa igen alla lösa trådar som fanns runt uppgifterna om vapensmugglingarna, Palmemordet och det borttrollade tipset hos Säpo. Ser ni inte hur genomskinligt och helt uppenbart allt blir om man bara analyserar själva innehållet i dialogerna, uppgifterna och de konkreta hoten? Hoppas ni även förstår att när jag ödmjukt nu väl lyfter fram ett mycket konkret exempel på hur jag tidigare drog för snabba slutsatser om att Borgnäs svenska affärsmän lät alldeles för likt GWS och Gelos sista kontraktet, så har jag inga problem att redovisa detta misstag, men samtidigt förklara exakt vad uppgifterna som ledde mig in på fel spår. Att jag fortfarande har uppgifterna i bakhuvudet. Men när samma källa via en mindre grindvaktande väg helt plötsligt får en helt ny innebörd i sammanhanget och kunde leda till otroligt viktiga uppgifter i hur Bäck blev hotad av Boforschefen och utsatt för ett försök att tysta Bäcks källa till uppgifterna, så faller verkligen alla pusselbitar i helheten på plats. I denna del ska vi fortsätta precis där vi slutade i förra delen. Genom att vi granskar tidigare information för att egentligen förstå hur många uppgifter och utredningsvägar som har pekat på smutsig, olaglig, korrupt och farlig vapenhandel under 80-talet. Och när vi nu hittar så konkreta exempel på grindvaktande personer som väljer att förminska uppgifter om både vapenhandel, Bofors och Palmemordet, så ska vi ännu en gång försöka gräva lite i äldre material. Just eftersom omständigheter och utvecklingen av utredningen har medfört viktig ny kunskap kan vi även tillämpa det på tidigare material.
Det är därför viktigt att inte döma ut och förkasta uppgifter av det enkla skälet att man kanske ännu inte förstår den viktiga relevansen. Speciellt med tanke på vilka tider och personer som var inblandade i händelserna i samband med mordet. Det finns också en koppling i tid till Lars Ambergs grävande på senare år, med Jan Stocklassas grävande vid ungefär samma period. Vi återkommer alltså här till ett kapitel i Stocklassas bok som han intressant själv döpt till Patsy. Ett kapitel jag tidigare belyst, eftersom Stocklassa i detta kapitel faktiskt nämner uppgifter från både Boris Ersson och Rian Stander. Det ska tilläggas att jag bara har tillgång till den engelska versionen av boken om Palmemordet, så ni får stå ut med den versionen, så ingenting i min eller Googles översättning förlorar någon viktig innebörd. Patsy får vi väl i sammanhanget översätta med det svenska ordet syndabock. I mångt och mycket handlar det här kapitlet om Stocklassas eget grävande och en mycket stor fördel med att någon faktiskt beskriver ett händelseförlopp och detaljrikt återger vad som sades och som hände och även hur Stocklassa själv är ärlig med att han inte riktigt förstår, samtidigt som han drar sina egna slutsatser, är något som är väldigt uppskattat för oss som vill ta del av uppgifter. För att kunna utreda detaljerna själv, utan att behöva köpa Stocklassas slutsatser. Jag menar verkligen det här och hoppas att ni med detta exempel kommer att förstå en viktig skillnad. Som en jämförelse kan man ta en bok av Gunnar Wall, där han mer eller mindre bara formulerar vad han själv anser vara det riktiga och det finns ofta inget utrymme för att tycka eller tänka, annat än vad Gunnar vill, att man ska tycka och tro. Formuleringen skriva någon på näsan kanske känns bekant. I just detta kapitel i Stocklassas bok handlar det nämligen om hans kontakt med Craig Williamson. Om de mejl som skickas fram och tillbaka. Där Craig skickar länkar till artiklar som skulle ha med Palmemordet att göra, kan man i alla fall anta. Väldigt kort kommer artiklarna att handla om personer som har blivit mördade och som varit en del av, eller kopplade till kommunistiska ANC. Det är bland annat namn som Dulcie September och Chris Hani i en artikel vid namn Dulcie, Hani, Lubowski A Story Det Köld Not Betold. Det blir till och med väldigt intressant att Craig inte riktigt vill berätta varför. Vi läser en av de relevanta diskussionerna i boken. Craig's email was obviously intended to pique my curiosity, but I gave it a few days before I called him. Yes? Am I speaking with Craig? This is Jan Stocklassa. Hi, Jan. You sent me an email with a link to an article. I said, why did you send it? He let me wait for a bit before he answered. Well, it's about the thing you're interested in, isn't it? His tone suggested that I ought to understand what it was about. I'm interested in the Palme assassination. Is it about that? I only said that it's about the thing you're interested in. Do you mean that it's about a killing that everyone thought had to do with the fight against apartheid, but actually there was a financial motive? And that's relevant to the assassination of Olof Palme? I just thought you would find the article interesting given what you're interested in. Förstår ni här hur effektivt det här är i att återge hela dialogen på ett verklighetsförankrat sätt? Det är som att tolka dialoger, flöden och orsakssamband i vittnesförhör. Det är julafton för en med kunskap och intresse i vittnespsykologi. Det gäller som vanligt att även att förstå personerna i kontexten. Uppenbarligen gräver Stocklassa i mordet kring Olof Palme, vilket är mycket tydligt att Craig vet om, när han till och med bekräftar det. Förklaringar och svar som Craig alltså vet att Stocklassa söker efter finns alltså i artiklarna. Det blir också tydligt att Stocklassa inte förstår vad det handlar om, som kommer i delen efter det han även nämner andra saker som Craig skickat. Vi läser. I mulled this over. Craig Williamson wanted to communicate something important to me with the article he sent, but he didn't want to say it straight out. This trend continued for some time. In the months that followed, Craig sent me several more emails. One contained documents that showed that he was responsible for an official American delegation in South Africa that arrived on March 1st, 1986, which would have made it impossible for him to participate in the assassination in Stockholm. Another email contained a tip about a new book, Apartheid Guns and Money, A Tale of Profit. Craig's review was gushing. Highly recommended.
Unbelievable research that dug up a bunch of stuff that most people thought would continue to be speculation. Nu tillkommer alltså ännu fler uppgifter som Craig vill dela med sig av. Det handlar alltså nu om amerikanska delegationer i Sydafrika, om vapen, pengar och vinster kring det. Som ni nu förstår går det att plocka ut lite relevanta uppgifter från allt detta som Craig delger. Stocklassa skriver sedan i sin bok hur han följer artiklar och mer eller mindre drar slutsatsen att det handlar om att morden på olika personer har något gemensamt i att det handlar om en patsy, alltså att man pekar ut en syndabock för mordet. Något som slutar med hans vidare resonemang, att Bertil Vedin fortfarande är en mellanhand och att Stocklassas Jakob Tedelin är skytten, syndabocken, som vi alla nu vet heter David Fredin eftersom han själv förekommer i megafonsammanhang på YouTube. Men det går inte att undvika att belysa och verkligen granska, att från Craigs något kryptiska meddelanden till slut komma fram till dessa utpekanden via de konkreta och sakliga uppgifterna som Boris Ersson kom hem med från Sydafrika. Vi fortsätter att läsa. I answered some of his emails, but not all. The continuing interaction bewildered me. I was one of the people he disliked so much, a Swedish journalist who was interested in him because of his potential involvement in the assassination of Olof Palme. Why was he talking to someone like me? What did he want to tell me? The bit about Chris Hani and Groning's article reminded me of something I had seen somewhere else, though I couldn't quite remember where. Soon I started digging back through my papers. It was about time to buy a new filing cabinet, since my own materials were stacked in teetering piles and would soon fill my entire desk, whose weak IKEA construction was beginning to sag under the weight. Nevertheless, I soon found one of the documents I had read before I went to South Africa. It was Swedish journalist Boris Ersson's 1994 memo to the Swedish police about South Africa's involvement in Palme's assassination, the one the police didn't seem to pay much attention to at the time, because they were so focused on finding evidence against Christer Pettersson. In rereading it, I found some information that suddenly took on more weight. The memo was largely written using Boris's own words, but quotes had been carefully noted in some places. One of his primary sources was Rian Stander, who 8 years earlier, in 1986, was a colleague of Craig Williamson. According to Stander, one of the people who was sent to Sweden was Anthony White, an agent of the military's secret service. Boris asked Stander whether the killing was done by White himself or if someone else fired the actual shot, and the answer was, "Do you remember the murder of Chris Hani in 1993? Do you really think that a weird lone foreigner could have done that all by himself? No, this was standard procedure. You find a suitable person and use him to press the trigger. Or you put him there, make sure that he's there when the attempt is carried out. It's often done in a very subtle way. Many times the person who carries out the actual murder or is arrested at the scene doesn't know who he is actually working for." Stander's statement about the murder of Chris Hani confirmed Evelyn Groning's theory that South African security services carried out murders in which they had a scapegoat handy. And because Craig sent Evelyn's article to me, he had indirectly lent support to Rian, the cockroach. Stander's 1994 statement. I pulled out the CIA's assassination manual and compared the scapegoat setup described in those pages with the Chris Hani setup Stander described. Stander's statements fit the lost scenario, where the killer was a scapegoat intended to be apprehended or even killed. In such a setup, according to the manual, the assassin would be a fanatic of some kind and wouldn't know the identities of the other members of the organization, which, according to Evelyn Groning, was the case with the Polish right-wing extremist Janusz Walus, the man who was convicted of killing Chris Hani. If the fanatic succeeded, there was no link back to the murder plot's originators, and it didn't matter if he was caught. If he failed, there was a backup who would complete the mission, leaving the scapegoat at the scene to be arrested or shot. The result was a professionally organized killing that looked like it was carried out by a lone man. After being arrested for the assassination of John F. Kennedy, Lee Harvey Oswald said, "I'm just a patsy." If he was part of a conspiracy, then that statement would fit with it. Lost arrangement. It would also explain why he was shot 2 days after the assassination by nightclub owner Jack Ruby,
before Oswald had a chance to reveal anything about who he met with before the assassination. In October 2017, 61% of the American public still believed that there was a conspiracy behind Kennedy's assassination, even though the official account was that it was the act of lone gunman and extremist Lee Harvey Oswald. I went back to Boris's memo. Rian Stander continued talking about the assassination of Olof Palme. He discussed his close work with Craig Williamson in the Long Reach Company, which had been tasked with performing various missions around the world, gathering information, splintering solidarity groups, carrying out attacks and murders if necessary. According to the memo, the code word for the assignment to assassinate Olof Palme was Hammer. The planning for the mission supposedly happened in Johannesburg and at multiple locations in Europe, including Sweden. Some Swedish people, Swedish security agents, cooperated with the South Africans by mapping Olof Palme's movement patterns and habits during the weeks leading up to the attack. According to Stander, these agents worked in a department with a female boss. The work wasn't done with the department per se, but with the individuals. After the assassination, the phone numbers were changed at the department. The person who was responsible for the assassination on-site in Stockholm, who received the green light to kill Olof Palme, was the same South African agent who had been tasked with the assassination attempt on the Lesotho head of state. Surprised, I read and reread this ambiguous quote, one that seemingly implied that White had killed Olof Palme himself, but might just as well have meant that he would ensure it happened by someone else's hand. Regardless, I had to bear in mind that it was only an allegation made by a security agent. Another person who Stander mentioned as being involved in the assassination of Olof Palme was named Paul Asmussen, a South African of Scandinavian origin. Vill verkligen lyfta fram ännu en gång hur ärlig Stocklassa är med vad som händer och att han redovisar sina tankar om hur han resonerar sig fram till saker. Det är precis som jag har varit tydlig med, även har varit min ambition, i att dela med mig av min utredning för att andra ska kunna granska, kritisera och även påpeka vart jag har gått vilse i mitt grävande. Men som ni som följt min utredning och vet vad jag har avslöjat och delat med mig av, så är det nästan ofattbart hur snett man kan hamna när man har allt framför sig. Det finns såklart en reservation för att Stocklassa gjort allt detta medvetet, men jag menar att hans konkreta attacker och utpekanden av både Wedin och Fredin måste varit allvarligt menat. Jag menar att han hade kunnat skriva en bok med all denna viktiga information utan att hänga ut personer, speciellt då levande. Det stämmer inte med mönstret i hur många andra mörkläggare agerar i att först peka ut personer när de inte längre är i livet. För mig är det helt ofattbart hur man har namnen på mördaren, förstår att det som Craig försöker säga något om finns i alla dessa uppgifter som Boris grävde fram via Rian för så länge sedan. Denne fantastiske Rian som var livrädd för sitt liv, med vad för uppgifter han delgav Boris. Denne Rian, som Stocklassa sedan bara accepterar är en informationssvindlare, enligt mörkläggare Ölvebros stämpling. Men den stora poängen med återblickar av vad hela den här delen handlar om är just att Craig egentligen försökte få Stocklassa att förstå vad allt handlade om. Länkarna har primärt ingenting med någon patsy att göra, även om dessa uppgifter är mycket relevanta och viktiga. Vi kommer att spara hela detta resonemang till nästa del, för det resonemanget får ni inte missa. För er som verkligen förstår innebörden, mönstret och paralleller med andra händelser kommer ingen längre ha någon tvekan om vad det var som rimligen hände på mordkvällen. Tankefelet av Stocklassa i denna del är alltså inte syndabockar. Det var alla tips från Craig egentligen handlar om. Så när det gäller uppgifterna som Craig länkar till och som Stocklassa ska förstå ligger bakom Palmemordet, så är det ingen tvekan om att det handlar om smutsiga vapenaffärer. Det går absolut att fördjupa sig mer i alla de dödsfall som Craig pekar på när han skickar sina länkar till Stocklassa, men i en av dessa vet jag inte om det kan bli tidigare när mordet på Dulles i september diskuteras. Arms dealers, hired assassins, government and military intelligence operatives, apartheid death squad members, politicians and ANC spies and comrades, sanctions busters, shady businessmen, all deeply entangled in a massive, lethal and highly lucrative international web of shady arms deals.
Den grävande journalisten Evelyn Groenink, som ligger bakom grävandet i artiklarna, är även en person som lagt ner mycket tid i sitt liv på att lyfta fram dessa smutsiga affärer. Som det har uttryckts i en bok, vi kommer att djupdyka i framöver. He quoted investigative journalist Evelyn Groenink, who for over 2 decades investigated the murders of Chris Hani, Dulcie September and Anton Lubowski, all of which she found stemmed from the politics of arms deals. För att ytterligare stärka att det var vapenhandel som just Craig syftade på, när han länkade till mordet på de 3 andra, så kommenterade han vapenaffärerna på detta sätt. Om nu Dulcie, Palme och andra mördades för de visste eller var inblandade i runt den smutsiga vapenhandel som skedde i världen. För mig är det väldigt avslöjande att Craig även uttalar sig om Dulcie och vapenhandel i en artikel. In the autumn of 1987, some French diplomats and Secret Service and military people were here, ostensibly to negotiate a prisoner swap between Angola and South Africa. But in the meantime, they were dealing arms all around, former apartheid spy Craig Williamson told me. And if September stood in the way of that, she would surely have been killed. Så lätt var det alltså att bara göra sig av med någon som stod i vägen, när det handlade om smutsiga vapenaffärer. Det handlar alltså om vapenhandel, rekryterade yrkesmördare, regeringar, politiker, nätverk av skumma vapenaffärer, i rena vilda västern-stil. Finns det överhuvudtaget någon kvar som kan tvivla på att Arnolds berättelse från verkliga livet stämmer mycket väl med vad som hände strax innan mordet? Det är de smutsiga bulvansmuggningarna av Robot 70 till Iran som var orsaken och som Arnold även redogjorde för bakom ryggen på befolkningen med stora summor pengar inblandade, där överskottet gick till gerillakrigföring i olika delar av världen. Hur Palme hanterade en amerikansk exportkontrollant han skickade Säpo på för att tysta genom att anklaga för industrispionage. En åtgärd som möjligtvis var gångbar i smutsiga vapenaffärer vid denna tidpunkt, men som inte fungerade på den mycket drivna helikopterpiloten och hjälten Arnold Sundqvist och inte fungerade för hans uppdragsgivare i USA med kopplingar till CIA. Min stora poäng här är även det intressanta att Craig till och med tipsar om bakgrunden till mordet. Han har uppenbarligen sedan många år tillbaka lagt allt det här bakom sig. Han bryr sig inte direkt längre eftersom det handlar om, som han säger själv, att han var en soldat i krig och man var tvungen att göra saker. Han kan till och med själv se det som att en delen av historien under kalla kriget och under konflikten i Sydafrika där mycket värre brott begicks är förbi och att det är dags att lyfta fram allt i ljuset. Det kan vara anledningen till att han lyfter fram allt detta med den smutsiga vapenhandeln och tipsar Stocklassa om vad han ska gräva vidare. Personligen tror jag inte Craig skulle ha några som helst problem att berätta om vad som hände vid den här tiden, och jag menar att från hans sida kan en diskussion om amnesti för brotten i samband med tiden åklagarens kommande besked i åtalsfrågan var något som han var okej med. Jag menar att Göran Björkdals grävande och förhandlande i detta som skedde runt 2016 skulle kunna lägga till grund för att Craig ville att det skulle komma upp till ytan. Bara han slapp straff för det, så skulle han nog kunna berätta vad han vet och var med om. Ungefär som han var inblandad i genom sannings- och försoningskommissionen i Sydafrika. Problemet är då att det är nuvarande sydafrikanska, svenska och amerikanska regeringar som i största grad inte vill att sanningen ska komma fram. Det är de som lagt locket på. Speciellt inte den svenska, eftersom det skulle lyfta på locket till hela skenutredningen och alla de fruktansvärda utpekanden som gjorts genom åren. Självklart vill inte Craig erkänna hela vägen och stå där med Svarte Petter och riskera att bli ensam patsy eller mördare för mordet, utan att andra överordnanden och beställare får ta del av ansvaret. Han vet ju hur det gick för Don Kock. På samma sätt menar jag även att flera av de andra händelser som han var inblandade i regimens tjänst, troligen också hade sin förankring mycket högt upp i det västliga säkerhetspolitiska samarbetet. Det har till och med uttryckts från sydafrikanskt håll att det var de som fick utföra hela det hemliga västsamarbetets smutsiga jobb, dirty work. Något som vi kommer till mer framöver. Jag menar också att denna del, med att Craig delar vapenhandelslänkar, förklarar delen i förberedelserna kring Palmemordet. Som Craig sa
Står någon i vägen för den smutsiga vapenhandeln så plockas de bara bort. Och som vi tidigare tog upp räckte det för Reagan-Bush-administrationen att bara veta för mycket så kunde du försvinna. Att Craig hela tiden visste om detta med smutsiga vapenaffärer som Palme tjänade svarta pengar på, och jag menar att det kan styrka att det var det här som användes i samband med att Craig, via Theo och den kvinnliga chefen Antosa från Kreta, provocerade fram kontakter mellan Theo och Palme som resulterade i det planerade mötet vid reklampelaren utanför Dekorima på Sveavägen. Hoppas ni också förstår den röda tråden och den viktiga poängen i att själv kontrollera referenser och länkar när du kan ha mycket mer kunskap och insikt och kontexten för rena tips från de inblandade än vad andra grävande personer har. Du kanske heller inte har samma vänstervridna av Stig Larssons arv som skygglappar på dig som skulle kunna hindra dig från att förstå helheten mycket bättre. Medvetet eller omedvetet får såklart Stocklassa svara på. Märk också att hur mycket information vi nu tagit upp i den 3:e säsongen egentligen har kopplat Palmemordet till de smutsiga vapensmugglingarna till Iran under 80-talet. Hur extremt lite den kopplingen ens har diskuterats i Palmemordsmediala hysterin. Händelser som i princip var väldigt aktuella precis i samband med mordet och tiden innan. Hur många gånger har ni hört Borgnäs och Wall lyfta dessa uppgifter genom åren, förutom då när uppgifterna från Beck skulle leda oss in i det mörkläggande svarta hålet på Säpo? Varför har ingen gått på politiker i Sverige för att kräva av Säpo på att svara eller lämna ut uppgifter? Har vi ett Säpo som inte ens lyder under en svensk regering i Sverige, utan som styrs av utländska säkerhetsorganisationer? Självklart inte. Därför att de gjorde bara politikernas smutsiga jobb i att mörklägga de genomruttna vapensmugglingarna till krigförande länder och genomförde den nödvändiga mörkläggningen för att inte dubbelspelet som Palme höll på med och påverkade i världspolitiken skulle komma fram. Därför fick Säpo bli det svarta hål som alla pekade på för att hålla skendebatterna vid liv. Och för att ännu en gång lyfta fram en intressant händelse i samband med uppgifterna som Rian Stander lämnade. Så var ju kodordet för mordet på Palme Hammer. Eller Hammaren. Operationen som skulle ha planerats i Johannesburg och på flera platser i Europa, inklusive Sverige. Då är det fortfarande intressant att en tidigare Säpo-chef som Palme faktiskt gjorde sig av med gjorde en avslöjande manöver i att skicka en trofé till Sydafrika för att ha utfört avrättningen. Det betyder såklart inte att P.G. Vinge var inblandad, utan bara att han ville visa att han förstod vilka som låg bakom och att kopplingen till Säpo skulle uppmärksammas. Vi läser på Är folkets sida, där hela vänsterkläggets syn på högerspöken och världen skiner igenom uppenbart i resonemangen. Det här blir en form av folkbildande test. Jag hoppas att alla som nu följt serien och har mycket bättre förståelse för hur man kan se igenom vinklade framlyftande argument som kan härledas till en förutfattad inställning till allt högerorienterat. För er som redan läst artikeln kanske ni nu har en helt ny insikt i vilka uppgifter som är relevanta och inte. När Bertil Vedin dras fram som ett argument så vet ni att det inte är sant. Men man kan fortfarande förstå varför en vänsterskygglappad skribent gärna vill lyfta fram det som en del i en helhet. Försök fokusera på detaljerna i själva uppgifterna utan att svepas med i det körsbärsplockade högerskräcknarrativet. En likadan smed i Orreforsglas, som den på bilden ovan, skickades som present strax efter Olof Palmes våldsamma död av Per-Gunnar Vinge, tidigare chef för den svenska säkerhetspolisen, till en mottagare i Sydafrika. 6 september 2018. Småländsk smed kan leda utredningen om mordet på Olof Palme framåt. Från Sveriges exportråds presentavdelning, inhyst i Industrihuset på Östermalm i Stockholm, skickades någon gång under våren 1986 en glasfigur, tillverkad av Orrefors. Försändelsens destination var Sydafrika. Avsändaren hette Per-Gunnar Vinge, säkerhetsdirektör på Industriförbundet. Vinge hade tidigare varit chef för Säpo. Han tvingades lämna Säpo 1970 efter att ha misstänkliggjort Olof Palme och påstått att denne var en säkerhetsrisk.
Vid tiden för mordet 1986 var PG Vinge säkerhetsdirektör på Industriförbundet. Han samarbetade med högerextremisten C.G. Holm, som också var ledande redaktör på den fanatiskt Palmefientliga tidskriften Kontra. Skribent på Kontra var också Palmehataren Bertil Vedin, högerextremist och reservofficer. Vedin var även agent för den sydafrikanska säkerhetstjänsten. Han värvades av apartheidregimens spion och yrkesmördare Craig Williamson. Denna hade tidigare infiltrerat den av svenska socialdemokrater ledda Solidaritetsfonden IUEF. Enligt en före detta anställd inom apartheidregimens säkerhetstjänst var kodnamnet för likvideringen av Sveriges statsminister Hammer. Vår källa vad gäller Vinges försändelse till Sydafrika har vi i denna artikel valt att kalla Helena. Hon har också informerat Palmeutredningen om sina iakttagelser. Vi har i 2 tidigare artiklar i FOLK denna sommar redogjort för ett nätverk med starkt Palmefientliga inslag. Artiklarna har varit avsedda att ge en behövlig bakgrund till den som vi nu och här publicerar. I den första artikeln fokuseras det på den hemliga underrättelseorganisationen Stuybehind. Vi påvisade att en grupp tillhörande denna organisation under olika perioder skuggat Olof Palme och att gruppen leddes av en kvinna, Barbro Sagnell, med starkt Palmefientliga åsikter. Vi påvisade också att Stuybehind-gruppen var aktiv med spaning i centrala Stockholm under mordkvällen. Och att denna närvaro och aktivitet av någon anledning tills idag mörkats av både utredningen och regeringen. I den andra artikeln ligger fokus på den delen av nätverket som vid tidpunkten för mordet på Olof Palme bestod av personer med anknytning till så kallade näringslivsorganisationer, Säpo, svensk högerextremism och den sydafrikanska säkerhetstjänsten. Vi beskrev också hur ett villospår som pekade ut den kurdiska organisationen PKK producerades, propagerades och vidmakthölls inom detta nätverk. Även Hans Holmér deltog i produktionen av det så kallade PKK-spåret. Först som officiell spaningsledare och senare tillsammans med Ebbe Carlsson i deras egna inofficiella verksamhet. Vi har också i en kompletterande artikel redovisat nätverket genom ett sociogram, där förbindelserna mellan de ingående personerna tydligt framgår. Innehåll: uppgifter om en sydafrikansk inblandning. Kopplingen till högerextremt Palmehat i Sverige. Kopplingen till Industriförbundet. Per Gunnar Vinges märkliga försändelse. Kodnamn: Hammer. En person med någon form av anknytning till Säpo. 1. Uppgifter om en sydafrikansk inblandning. Att den sydafrikanska apartheidregimen vid 80-talets mitt hade starka motiv för att få bort Olof Palme från den internationella politiska scenen står utom varje tvivel. Apartheidregimens kapacitet och beredskap att likvidera motståndare också utanför landets gränser var under 80-talet också ett odiskutabelt faktum. Att sådana mord även förekom är bevisat, och detta har efter apartheidsystemets fall också erkänts av före detta medlemmar i den gamla regimens säkerhetstjänst. Vi vet också att en avdelning som organiserade mord utanför Sydafrikas gränser kallades Long Reach. Den leddes av infiltratören, spionen och yrkesmördaren Craig Williamson. Craig Williamson. Den sydafrikanska apartheidregimens infiltratör, spion och mördare. Under åren 1977-79 verkade Williamson som infiltratör inom International University Exchange Fund, IUEF, en organisation med säte i Genève. IUEFs främsta uppgift var att ge stöd till kampen mot den sydafrikanska apartheidregimen. I ledningen satt den svenske socialdemokraten Lars-Gunnar Eriksson. Verksamheten hade ett mycket starkt stöd från Socialdemokraterna i Sverige. Pierre Schori spelade en framträdande roll. Likaså Mats Hellström och Bernt Karlsson. Bakom dem och deras engagemang stod naturligtvis Olof Palme. Under tiden som infiltratör besökte Craig Williamson Stockholm vid ett flertal tillfällen.
uppgifter från personer med anknytning till den sydafrikanska säkerhetstjänsten om att Williamson och ett så kallat HEAT-team skulle ha befunnit sig i Stockholm vid tidpunkten för mordet på Olof Palme inkom mycket tidigt till Palmeutredningen. Under 90-talet blev Williamson av flera före detta anställda inom Sydafrikas säkerhetstjänst utpekad som organisatör av mordet på Olof Palme. En av dem som pekat ut Craig Williamson som en av 4 direkt delaktiga är yrkesmördaren och torteraren i apartheidregimens tjänst Ian Donkock. Detta gjorde han inför en sydafrikansk domstol i september 1996. I början av 80-talet värvade Williamson den svenske högerextremisten och före detta militären Bertil Vedin som agent för den sydafrikanska säkerhetstjänsten. Ett apartheidmotståndaren Ruth Först mördades 1982 av Williamson. Hon var då bosatt i Maputo, Mosambik. Mordvapnet var en paketbomb. 2. Apartheidmotståndarna Louis Marius Schoen och Jeanette Schoen med barnen Fritz och Katrin. Jeanette och den då 6-åriga Katrin mördades i Lubango, Angola, 1984. Williamsons mordvapen var även denna gång en paketbomb. Craig Williamson organiserade under 80-talet, inom ramen för Long Reach, flera mord utanför Sydafrikas gränser. Han har inför den sydafrikanska så kallade sanningskommissionen erkänt sin ledande roll i 3 sådana mord. Men misstankar finns om att han organiserat betydligt fler. Bland annat att han skulle vara delaktig i sprängningen av ett plan på väg från London till New York, Pan AM Flight 103, över Lockerbie i Skottland den 21 december 1988. En av de omkomna var Bant Carlson, som var en av de aktiva ledande uppbackarna av IUEF, organisationen som Williamson infiltrerade 1977-79. Bant Carlson, tidigare ordförande i Socialistinternationalen, var en nära medarbetare och vän till Olof Palme. Vid tidpunkten för sin våldsamma död var han vice generalsekreterare i FN och FNs kommissionär för Namibia. Den 21 december 1988 tog han flyget från London med destination New York. Den 22 december skulle han bevista undertecknandet av ett avtal mellan Angola, Kuba och Sydafrika. I uppgörelsen ingick att politiska val syftande till självbestämmande skulle hållas i det av Sydafrika illegalt ockuperade Namibia. Bant Carlson. Stod Olof Palme mycket nära. Verkade på hög internationell nivå mot apartheidregimen. Här tillsammans med den tyska socialdemokratins ledare Willy Brandt. Sydafrikas taktik efter 22 december gick ut på att påverka förutsättningarna så att kontrollen över Namibia i största möjliga mån skulle kunna bibehållas. Därför vägrade apartheidregimen att låta Sverige, så som det varit planerat av FN, delta med en personalinsats inriktad på logistik och underhåll under valförberedelserna. Det är uppenbart att den rasistiska apartheidregimen i Sydafrika ansåg sig ha mycket starka motiv för att röja den svenske FN-kommissionären Bant Carlson ur vägen. Bertil Vedin, den svenska agenten för apartheidregimen, har även han pekats ut som direkt delaktig i mordet på Olof Palme. Hans delaktighet har hävdats av flera tidigare anställda inom den sydafrikanska säkerhetstjänsten. Vedin gjorde vid en presskonferens i London 1984 ett uppseendeväckande uttalande inför brittiska medier. Presskonferensen ägde rum efter en rättegång där Vedin varit åtalad för ett inbrott riktat mot den sydafrikanska motståndsrörelsen PAC, Pan-Afrikanist Kongress. Vedin meddelade vid detta tillfälle bland annat följande. Bertil Vedin. Medarbetare till C.G. Holm och värvad av Craig Williamson till den sydafrikanska apartheidregimens säkerhetstjänst. Jag arbetar emot Olof Palme och den svenska regeringen. Det sker i samarbete med underrättelsetjänsten i de skandinaviska länderna. Jag ser det som en viktig uppgift att arbeta mot Olof Palme. Säpo och svensk militär står i motsatsförhållande till sin egen regering.
2. Kopplingen till högerextremt Palmehat i Sverige. Wedin var sedan många år en känd och ökänd högerextremistisk aktivist, också i internationella sammanhang. Han blev på 80-talet även korrespondent för den högerextrema och fanatiskt Palmefientliga svenska tidskriften Kontra. Den mest framträdande av tidskriftens 3 redaktörer hette C.G. Holm. Holm hade tidigare tillhört Moderata ungdomsförbundet, men uteslutits av förbundets Skånedistrikt. Orsaken till uteslutningen var högerextremism. Kontra utmärkte sig under åren före mordet för en hatisk och ständigt fortgående kampanj mot Olof Palme. Hetsen mot Palme var ett ständigt tema i Kontras spalter. Holms tidskrift utmärkte sig också för kampanjer emot motståndsrörelserna i Sydafrika och i det av Sydafrika ockuperade Namibia. Tidskriften stödde mycket aktivt bland annat den av Sydafrika och USA uppbackade terroristiska rörelsen UNITA i Angola. Den plattform på Kontra som Holm erbjöd Bertil Wedin bör alltså ha passat Wedin som handen i handsken. Bertil Wedin var en av de främsta aktörerna villospåret PKK. Andra aktörer i denna verksamhet var Hans Holmér och Ebbe Karlsson, och inte minst Säpo genom Alf Karlsson, operativ chef för terroristrotellen. Även C.G. Holm drev i Kontras PKK-spåret. Liksom Timbro-propagandisten med goda Säpo-kontakter Charlie Nordblom gjorde det i herrtidningen Lektyr. Den tidigare maoisten Nordblom utvecklade också i böcker som Timbro gav ut sina tankar om Palme som säkerhetsrisk och redskap för Sovjetunionen. 3. Kopplingen till Industriförbundet. Palme som måltavla. Framställd och distribuerad av C.G. Holms tidskrift Kontra. Efter att 1974 blivit utesluten för högerextremism ur Moderaternas ungdomsförbund fick C.G. Holm anställning på Industriförbundet. Han kom där att arbeta med underrättelseverksamhet och propaganda. Holm försökte 1978 att skriva över tidskriften Opinion för frihet från organisationen Demokratisk allians, DA, till förlaget Timbro. DA var en organisation på yttersta högerkanten. Timbro var ett gemensamt initiativ av Svenska arbetsgivarföreningen, SAF, och Sveriges industriförbund. Syftet med Timbro var att bekämpa vänstern, eller för att använda Holms vokabulär, socialdemokrati och annan kommunism. Det namn som tidskriften fick när den gavs ut av Timbro blev Opinion för marknadsekonomi. 1978 var också det år då Kurt Stefan Giesecke lämnade sin befattning som verkställande direktör på SAF. Han blev efter sin avgång omedelbart chef för den svenska grenen av den hemliga underrättelseorganisationen Stay Behind, en organisation uppbyggd av CIA och senare i hemlighet förvaltad av NATO. Stommen i Stay Behind utgjordes från början av nazister, fascister och högerextremistiska underrättelse- och vapenfanatiker. Detta mönster gick igen i alla länder där Stay Behind byggdes upp under slutet av 40-talet och 50-talets första hälft. Skandiahuset, bortom T-banenedgången där Sveriges statsminister Olof Palme avrättades. Huset hyste länge Stay Behindes huvudkvarter. Och i huset fanns den numera allmänt omtalade Skandiamannen under mordkvällen den 28 februari 1986. Men lika allvarligt var att toppar inom staten och näringslivet kom att utgöra Stay Behinds ledningsnivå. Medan parlamenten, i Sverige riksdagen, hölls helt ovetande. Samordningen av Stay Behindes internationella nätverk togs om hand av NATO, medan höga militärer, säkerhetspoliser, näringslivsdirektörer och ett litet antal regeringsmedlemmar styrde organisationen på nationell nivå. Högste chef för svenska Stay Behind hade sedan starten och fram till Giesecke's tillträde 1978 varit Skandia-direktören Alvar Lindenkrona. Inte ens någon i den allra närmaste kretsen anade under alla år något om familjefaderns hemliga uppdrag. Möjligen värt att begrunda är att Palme avrättades i hörnet till Skandiahuset och att detta hus under lång tid hyste Stay Behindes högkvarter.
Den så kallade Skandiamannen inledde sin anställning i huset under Lindencronas tid som Stuybehind-chef. Stuybehind-chefen Giesecke kom också att spela en viktig roll som mentor för gruppen av unga nyrekryterade ideologiska krigare inom näringslivets organisationer. På Industriförbundet, som 2001 skulle gå samman med SAF och bilda Svenskt Näringsliv, SN, verkade som säkerhetsdirektör Per-Gunnar Winge. Även han kom att verka som mentor för den rekryterade gruppen av propagandister och underrättelseaktivister. Särskilt tog han C.G. Holm under sina vingar. Winges bakgrund lär ha underlättat umgänget med den gentemot Olof Palme hatfyllde Holm. 1970 hade Winge tvingats lämna sin post som chef för Säpo på grund av att han i olika sammanhang misstänkliggjort Olof Palme. Winges mening var att Palme utgjorde en säkerhetsrisk och att han gick Sovjetunionens ärenden. Han fick efter sin påtvingade sorti från Säpo omedelbart anställning på Industriförbundet. Winge fick under 80-talet uppleva hur en kampanj mot Palme utvecklades på bred front. Socialisten Palme beskrevs som ett starkt hot mot näringslivets frihet. Och dessutom beskrevs han som nationellt opålitlig och undergiven Sovjetunionen. Winges anklagelser mot statsministern hade fått förnyat och uttalat stöd bland breda grupper inom den svenska högern. Också i Holms kontra drevs naturligtvis med frenesi tesen att Palme spelade med Sovjetunionen vad gällde de påstådda ubåtskränkningarna. Olof Palme var avskydd inte bara inom den svenska högern och bland svenska kapitalister. Fientligheten delades av Reagan-administrationen i USA och NATO-ledningen. Det handlade om Palmes arbete för en kärnvapenfri zon i Norden och de samtal för gemensam säkerhet som fördes inom den så kallade Palmekommissionen, där också representanter för Sovjetunionen deltog. Månaderna före mordet gjorde svenska marinofficerare offentliga upprop som innehöll hätska angrepp på Olof Palme. Bakgrunden var de påstådda sovjetiska ubåtskränkningarna. Inom högerkretsar hetsades också mot ett möte mellan Mikhail Gorbatjov och Olof Palme som var planerat att äga rum i Moskva i början av april 1986. Rakt ut hävdades det på många håll att mötet måste stoppas. Exempel från Ungmoderaternas valkampanj. Bland svenskar utanför högern var Arafat och Castro ofta uppskattade. Moderaternas kampanj syftade kanske i första hand till att stärka den egna aversionen, oförsonligheten och stridslusten. Avskydd var Palme också för sitt stöd till befrielserörelser i Latinamerika och Afrika. Både av Reagan-regeringen i USA, högern och överklassen i Latinamerika, apartheidregimen i Sydafrika och högerkrafterna i Sverige. Moderaterna gick i valrörelsen 1985 mycket hårt ut mot Palme för hans kontakter med den palestinske ledaren Yassir Arafat och Kubas Fidel Castro. När efter valet hösten 1985 stod klart att Olof Palme skulle sitta kvar som Sveriges statsminister sände detta en chockvåg genom högern, både i vårt land och internationellt. Omvittnad är den förstämning och det ursinne som omvalet av Olof Palmes socialdemokratiska regering orsakade inom apartheidregimen i Sydafrika. Det finns anledning att förmoda att det var vid den tidpunkten beslutet att avrätta Palme började ta konkret form. Enligt dataexperten Ulf Lingärde, så var knuten till den militära underrättelsetjänsten SSI, spelade Per-Gunnar Winge initialt en central roll vid mordplanens igångsättande. Lingärde skriver i ett PM, som han skickade till journalisten Olle Stenholm på Sveriges Television, att Winge efter att det övergripande beslutet att röja Palme ur vägen avstod från vidare aktivt deltagande. Per-Gunnar Winge betonade att han stödde beslutet. Hans ämbetsmannaheder hindrade honom dock från att deltaga formellt, påstod han. Lingärde, som avled i en hjärtattack 2001, anför i sitt PM inga uppgifter om hur han skaffat sig informationen om planläggningen av mordet. Hans påståenden om Winges roll måste därför naturligtvis ses som helt obevisade. Vilket å andra sidan inte innebär att Lingärde inte kan ha haft bevis för sitt påstående.
Och även om Winge inte alls var delaktig i beslutet om avrättningen kan det naturligtvis ändå förhålla sig så att han utifrån sina kontakter i efterhand fått någon form av information om hur den planerades och genomfördes. Utifrån det vi ovan redogjort för kan vi se att det finns en mycket kort kontaktkedja där det sammanbindande kännetecknas av både politiska sympatier och personlig bekantskap. Kedjan har 3 led och ser ut som följer. 1. Bertil Vedin. Den svenska högerextremisten, Palmehataren och agenten för Sydafrikas säkerhetstjänst. Värvad av yrkesmördaren Craig Williamson. 2. C.G. Holm. Högerextremisten och Palmehataren med sin bas inom det så kallade näringslivet. Verkade på kontra tillsammans med Bertil Vedin. Drev hetskampanj mot Palme. 3. P.G. Winge. Den före detta Säpo-chefen och Palmefientlige direktören på Industriförbundet. Något av en mentor till högerextremisten C.G. Holm. Påstod att Palme var en säkerhetsrisk. 4. Per Gunnar Winges märkliga försändelse. EFOLKET kontaktades under försommaren 2018 av Helena som ville berätta om en händelse som hon grubblat länge över och som, genom uppgifter i medier 2016 om Bertil Vedin och det så kallade Sydafrikaspåret, fick han att aktivt börja skaffa sig information om sydafrikansk medverkan i mordet på Olof Palme. Hon stötte då bland annat på uppgifter om information som den sydafrikanske tidigare underrättelsemannen Rian Stander lämnat till den svenska dokumentärfilmaren Boris Ersson. Stander påstod, liksom den 1989 avhoppade före detta chefen för säkerhetstjänsten Dirk Coetz hade gjort till Ersson, att Craig Williamson spelat en central roll i mordet på Palme. Stander och Coetz lämnade dessa uppgifter innan Ejen de Kock skapade sensation genom sitt utpekande av Williamson och Vedin. Barbro Sagnell hade goda kontakter med den svenska krigsmaktens toppar. Stander påstod också att det sydafrikanska mordkommandot fått assistans av svensk underrättelsegrupp som följde Palmes rörelser och som leddes av en kvinna. Detta var naturligtvis ett intressant påstående, eftersom den Palmefientliga Barbro Sagnells Steibehind-grupp var verksam med sina walkie-talkies i centrala Stockholm under mordkvällen den 28 februari 1986. Och att det är mycket möjligt att även den så kallade Skandiamannen på något sätt tilldelats en övervakningsuppgift inom Sagnells grupp. Däremot är det inte alls särskilt sannolikt att han var den som höll i revolvern. Om han var indragen är det snarare mer troligt att han inte var förberedd att det var en avrättning av Palme som skulle äga rum. Han försattes i chocktillstånd när han konfronterades med utgången. 5 kodnamn. Hammer. Det var framför allt en särskild detalj i Standers uppgifter som fick Helena att haja till. Han påstod nämligen att kodnamnet för mordplanen var Hammer. Bakgrunden till Helenas starka reaktion var minnet av vad som inträffade någon månad efter mordet i Industrihuset, idag Näringslivets hus, beläget på Östermalm i centrala Stockholm. I det huset, där svensk näringsliv nu huserar, hade Industriförbundet vid den tidpunkten sina lokaler. I huset fanns också Sveriges exportråd, idag Business Sweden, en organisation med uppgift att bistå svenska företag. Den ägdes gemensamt av staten och näringslivet. Helena arbetade på Exportrådet. Det hade hon gjort sedan mitten av 70-talet. Per Gunnar Winge hade haft sin arbetsplats i Industrins hus sedan 1970, då han tvingades lämna posten som chef för den svenska säkerhetspolisen. Winge var under alla år mycket osynlig i huset. Därför reagerade jag och många andra inför en förändring i hans vanor som inträffade efter mordet på Palme, säger Helena till EFOLKET. Förändringen bestod i att han nu sågs strosa omkring huset och att han föreföll avspänd på ett sätt som inte förekommit tidigare. Dock hade han, enligt Helena, av någon anledning alltid livvakter i släpptåg. En dag kom han upp till avdelningen där jag jobbade. Det hade aldrig inträffat tidigare. Han ställde sig framför en monter med presentartiklar.
Han studerade monterns innehåll väldigt länge. Sedan gick han. Men han återkom under de följande dagarna och utförde samma procedur. Helena uppfattade säkerhetschefen Winges beteende som besynnerligt. Så bestämde han sig plötsligt för att köpa en av artiklarna i montern. Det handlade om en figurin i glas. Tillverkad av det kända glasbruket Orrefors. Han betalade kontant och ville att vi skulle ombesörja att den gick iväg till adressaten. Och adressaten fanns i Sydafrika. Jag kommer ihåg att jag sa att det kanske kunde bli problem, för det var ju tal om sanktioner och sådant när det gällde apartheidregimen. Men han var bestämd. Försändelsen ska skickas till Sydafrika. Efter några dagar återkom Winge för att kontrollera att försändelsen gått iväg utan komplikationer. Helena tyckte att Winges beteende var märkligt. Och aldrig tidigare hade det hänt att en present skickats till Sydafrika. Men hon kopplade det just då inte alls till mordet på Olof Palme. I medierna diskuterades under året 33-åringen och PKK-spåret. Men långt senare, när jag genom medier fått vetskap om Sydafrikaspåret, började jag fundera över Winges presentförsändelse och hans underliga beteende. Och när jag sedan dök på uppgiften om att mordaktionens kodnamn var Hammer, då bestämde jag mig för att jag måste berätta om det jag bevittnat. Glasfiguren som den före detta Säpo-chefen lät skicka till Sydafrika föreställde nämligen en smed som sänkt sin hammare mot ett städ. Helena tog under försommaren kontakt med EFOLKET. Hon hade på nätet dikt på EFOLKET och läst några av tidningens artiklar från 2016 om mordet på Olof Palme. Hon uppfattade artiklarna som seriösa och grundade på fakta, fria från konstiga spekulationer. Helena och EFOLKET blev överens om att vänta med publicering tills dess hon fått lämna uppgifterna till Palmeutredningen. Kontakt med utredningen fick hon i juni och i augusti fick hon möjlighet att utförligt berätta om sina iakttagelser från våren 1986. 6. En person med någon form av anknytning till Säpo. Ett tips, med ursprung i den brittiska underrättelsetjänsten, som Civilförsvarsförbundets generalsekreterare KG Beck tog emot strax efter mordet, försvann någonstans på Säpo, dit Beck skickat det vidare. Först 7 år senare blev tipset känt och nådde fram till utredarna. Detta tack vare journalisterna Lars Borgnäs och Thomas Bresky. Tipset handlade om att bakom mordet på Olof Palme fanns en grupp svenska affärsmän, ett sydafrikanskt mordkommando och en person med någon form av anknytning till Säpo. Det är inget hopp att veta tipset rörande den Palmefientlige industriförbundsdirektören med ett förflutet som Säpo-chef nu åtminstone finns hos utredningen. Ser ni nu hur ett nytt narrativ skapas, understöds och repeteras av vänsterkrafter? Oavsett om det är medvetet eller inte. Avsiktligt eller inte. Hoppas ni nu förstår att hela Stay Behind-organisationen såklart bestod av högerorienterade personer. Palme var ju till och med vid Stay Behinds möten, som chefen för Stay Behind informerat om. Bertil Vedin har ju till och med erkänt att han var med i Stay Behind. Palme pratade till och med Sven Aspling innan bion på mordkvällen. Sverige var ju till och med den 17:e medlemmen i NATO vid tiden för mordet, enligt boken Den dolda alliansen. Allt ska peka mot högerextremt och in i Säpo, från vänsterkläggmedias sida. Visst kan man då förstå hur vänsterpersonerna på E-folket slänger in Barbro Sagnell, som mycket riktigt var delaktig i händelser runt Palme på mordkvällen. Men vi vet nu att den kvinnliga chefen mycket mer pekar mot Antosa på Kreta. Den kontakten som Craig och Sydafrika inte längre fick ha för att mörkläggningen skulle lyckas. Tror ni verkligen att Barbro Sagnell, som var med i Stay Behind, skulle låtit någon avrätta Sveriges statsminister på en gata i stan när hon var inblandad i aktiviteter? Tore Forsberg, chefen för ryssroten på Säpo, blev ju likblek i ansiktet när han fick reda på vad som hänt. Jag påstår fortfarande att inga svenskar var delaktiga i händelserna runt paret Palme på mordkvällen innan skotten och visste vad som skulle hända efter mötet vid Dekorima med Theo.
Men det blir då ändå väldigt intressant när den tidigare Säpo-chefen faktiskt skickar en gåva till Sydafrika för att bekräfta inblandningen i mörkläggningen och vetskapen om detaljerna om att operationen hette Hammare. Hade han velat att det skulle vara helt anonymt hade han väl skickat den själv, eller inte alls. Smält allt detta så utvecklar vi syndabocksresonemanget i nästa del. Det vill ni inte missa.